Vart sa ni att Oskar bodde då? Eller är det folk klara?
fötterna hade inte lämnat marken. Det var två ägg. Ja. Ja, ni är inte så många här. Men du vet, vi har ändå haft varandra. Ja. Det är som tur är. På så sätt så ser jag ändå det gången. Det var ju scout. Hur har du lyckats? Lundgårdsgatan i Alton. Jo, det är alltid